Hej och välkommen tillbaka igen. Det här är Nick Akriam. Jag ska gå igenom cirkelns ekvation. Och det är i boken M-matematik 3C, sidan 37. Okej. Om vi ska börja med den här så tittar vi två olika fall. En som är origo är det medelpunkten. Och en som är någonstans i koordinaten då. Så om vi skulle leta efter här, då har vi, tänker vi på den här radien. Längden på den här radien. Så vi har radien upphöjt till 2 är lika med. Den här punkten är ju x och y. Så har vi egentligen x subtraherar med 0. Upphöjt till 2, addera med y subtraherar med 0, upphöjt till 2. Så förenklad är ju x upphöjt till 0, addera med y upphöjt till 0. När medelpunkten är i origo. Men om det är inte det, det här är fortfarande x och y. Vi kallar den här för x 0 och y 0, därför att det är medelpunkten. Så att vi använder samma princip här med avståndsformel. Så har vi radien upphöjt till 2. Det här är fortfarande radien. Är lika med. Då har vi x subtraherar med x 0 upphöjt till 2. Addera med y subtraherar med i 0 upphöjt till 2. Då är det här ekvationen när medelpunkten är inte i origo, och det här är cirkelns ekvation när medelpunkten är i origo. Ska vi titta några exempel här nu då? Vi utgår från ett cirkel som har ekvationen 36 är lika med x subtraherar med 2 upphöjt till 2 addera med i addera med 3 upphöjt till 2 parentes då. Ange koordinaterna för cirkelns medelpunkt som cirkelns radie. Så radie upphöjt till 2 är lika med 36. Det betyder radie är 6. Längdenhet skriver jag LE. Varför det tar man roten ur till båda. Och sen har vi ju 6 upphöjt till 2 är lika med x subtraherar med 2 upphöjt till 2 addera med i där. Vi måste ha minus hela tiden. Om ni tänker på det här, vi har minus i mellan. För x så har vi inga problem, men för y har vi plus. Så vi måste ha negativ 3 där upphöjt till 2. Så koordinaten för medelpunkten är, vi har 2 och negativ 3. Och sen undersök om 2 och 3 ligger på cirkelns rand. Så det måste vara högerled är lika med vänsterled eller tvärtom då. Men tänkte jag att högerled är ju 36. Och vi tänker på vänsterled så har vi 2 subtraherar med 2 upphöjt till 2. Det här är vår x och y. Addera med 3. Addera med 3 upphöjt till 2. Så har vi 0. Addera med 6 upphöjt till 2 är ju 36. Så vänsterled är lika med högerled. Så svaret är ja. Var sker cirkeln i axeln? När vi pratar om i axeln, alla x här är 0. 0 och y, alla punkter här. Så det är den som vi ska, det betyder att x är 0. Så har vi 36 är lika med 0 subtraherar med 2 upphöjt till 2 addera med y addera med 3 upphöjt till. Om vi förenklar det så har vi
Med 4 är det med y upphöjt till 2. Är det med 6y. Det är ju kvadreringsregeln. Är det med 9. Så om vi 36 är lika med y upphöjt till 2. Är det med 6y. Är det med 13. Så drar vi båda led med 36. Så får vi y upphöjt till 2. Är det med 6y. Och sen vi har så drar jag med 23. 23 är lika med 0. Och hur löser vi den? Det löser vi med PQ-formel. Så om jag skulle göra här, fortsätta här. Så har vi y är lika med negativ. Vårt p är ju 6. 6 genom 2. Är det rätt? Så drar jag med. Vi har 6 genom 2 i kvadrat subtraher med negativ 23. Då har vi negativ 3 plus minus roten ur. 3 upphöjt till 2 är ju 9. Är det med vad blir det? 23. Vi ska kolla om jag har gjort rätt. 2 upphöjt till 2 är 4. Y är där med 6. Y är där med 9. 36 är lika med y. Är där med 6y. Är där med 13. 9 plus 4 är 13. Okej. Och då har vi negativ 3 plus minus roten ur 32. 32 är ju 8 gånger 4, eller 16 gånger 2. Så har vi negativ 3 plus minus roten ur 16, 16 multiplicerar med 2, är 32. Så har vi y1 nu är lika med, eller y först då. Så får vi negativ 3 plus minus roten ur 16 är 4, roten ur 2. Det är ju exakta värde. Man kan göra ungefär. Så man, det finns två skärningspunkten i axeln. Det första är negativ 3, subtraherar med 4, roten ur 2. Och sen den andra är negativ 3, addera med 4, roten ur 2. Vi fortsätter. En cirkel har radien r är lika med 4 och medelpunkten 3 och negativ 1. Så bestäm cirkelns ekvation. Så har vi r upphöjt till 2 är lika med x subtraherar med x0 upphöjt till 2 är där med y subtraherar med y0 upphöjt till 2. Så radien är ju 4 upphöjt till 2. Sen har vi x subtraherar med 3 upphöjt till 2 är där med vad heter det? Y subtraherar med negativ upphöjt till 2. Så har vi 16 är lika med x subtraherar med 3 upphöjt till 2 är där med y är där med 1 upphöjt till 2. Där är redan ekvation. Om jag är din lärare så vill jag inte att du svarar på det här sättet. Jag vill att du ska utveckla den, expandera den och sen förenkla. Vad jag menar är att du ska expandera den här. Så x upphöjt till 2, så tar jag med 6x, är där med 9. Är där med y upphöjt till 2, är där med 2y, är där med 1. Den som jag vill att vi ska göra. Så att vi har 16 är lika med x upphöjt till 2, så tar jag med 6x, är där med y upphöjt till 2, är där med 2y, är där med 10. Så tar jag båda led med 10, så har vi
6 är lika med x upphöjt till 2, så därmed 6x är därmed y upphöjt till 2 är därmed 2y. Den vill jag att vi ska skriva egentligen. Vill då göra att det är lika med 0, det är ännu bättre. Ligger punkten 5, 2 på cirkeln innanför cirkeln eller utanför? Så ska vi titta. Vi börjar med vänster led. Där är ju 16. Höger led. Då har vi 5. Så tar jag med 3. Upphöjt till 2. Tvärtom. Det ska vara x först. Så 3. Så tar jag med 5. Upphöjt till 2. Och därmed i har vi ja, jag hade rätt från början. Det är ju medelpunkten där. 3 är där. Jag blev förvirrad. 5 så tar jag med 3. Så. Det är vår x och i. Det här är vår x0 i 0. Där upphöjt till 2. Då har vi 2 så tar jag med negativ 1. Upphöjt till 2. Så har vi två upphöjt till 2 och därmed 3 upphöjt till 2 som är 4 och därmed 9. Där är ju 13. Så vänster led är större än höger led. Det betyder, den här är ju radien upphöjt till 2. Det betyder att den här är större. Det betyder att om jag har sån är mitten. Här är ju 4 och den här är mindre än 4. Okej. Så att den måste vara innanför cirkeln. Så svar är innanför cirkeln. Så om vi skulle ge en sammanfattning här. Om VL är lika med HL, då är det på cirkeln. Men om VL är mindre än HL, det är utanför. Men om ni har VL större eller vänsterled större än högerled, då har ni innanför cirkeln. Vi fortsätter. En cirkel har radien 1. Här är det radien 1 där. Och medelpunkten är Rigo, så vi har 1 upphöjt till 2 är lika med x upphöjt till 2 och därmed y upphöjt till 2. Visa att punkten ligger på cirkeln, så har vi högerled. De ska vara lika med vänsterled, så vänsterled är lika med 1. Högerled är 0,8 upphöjt till 2. Och där är 0,6 upphöjt till 2. Då får vi 0,64 upphöjt till 2. Nej, det har jag räknat redan. Och där är med 0,36. Om du ser det nu så har vi 1,00. Så vänster led är lika med höger led. Då ligger den på cirkeln, punkten då. Bestäm vilken vinkeln mellan cirkelns radie genom punkten 0,8 och 0,6. Och x-axeln. Okej, den här vinkeln vi ska titta. Vi ska använda alla så att vi bevisar att det är sant. Det första är att sinus, vi kallar den här v,
vi är lika med i, så alltså arcsinus och sen sinus vi är lika med arcsinus sinus vi då, i då, det är ju 0,6. Den här har vi lärt oss i enhetscirkeln. Så har vi är lika med shift nej fel. Där kommer det 0,6. Så får vi cirka 36,9 grader. Om vi skulle kunna använda cosinus istället, så cosinus vi är lika med x istället. Så har vi arccosinus, cosinus vi är lika med arccosinus 0,8. Så att vi är lika med arccosinus 0,8. Så får vi exakt samma, cirka 36,9. Vad händer om vi använder tangent då? Tangent v är lika med, vi har x. Nej, i genom x menar det. I genom x, så har vi ta artan. Jag använder fortfarande den där ordet. Men här är det lättare att skriva tan och till negativ 1. Det betyder artan också. Så artan i är ju 0,6 genom 0,8. Så har vi v. Så artan där. Då tar vi 6 vidare med 8. Det samma. Så får vi samma. Ungefär 36,9. Bara för att visa att det spelar ingen roll vilken trigonometrisk funktion som du kommer att använda. Vi fortsätter. En cirkel har raden 10 och medelpunkten 2 och negativ 5 bestämmer cirkelns skärningspunkter med x-axeln. Kommer ni ihåg med y-axeln som vi gjorde innan, så gör vi här likadant. Så vi har 10 upphöjt till 2 är lika med. Då har vi x subtraherat med 2. Upphöjt till 2 adderat med y subtraherat med negativ 5. Upphöjt till 2. Så har vi 100 är lika med x subtraherat med 2. Upphöjt till 2 adderat med y adderat med 5. Upphöjt till 2. Och den som är viktigt att vi tittar här är att y är 0 när vi pratar om x-axeln. Så har vi 100 är lika med x upphöjt till 2, så tar vi 4x och därmed jag tar bort den här parentes där. Vi behöver inte den. Och därmed 4 och sen den här är och därmed 0 och därmed 5 upphöjt till 2. Så har vi 100 är lika med x upphöjt till 2, subtraherar med 4x och därmed 4 och därmed 25. Så om vi subtraherar båda led med 29, nej, det är lika bra att vi subtraherar båda led med 100 istället. Så har vi x upphöjt till 2, subtraherar med 4x, subtraherar med 71. 100, negativ 100, adderat med 29 är 71. Det är 0 där,
är lika med 0. Så har vi PQ-formeln. P är lika med negativ 4. Sen Q är lika med negativ 71. Så PQ-formeln, x är lika med negativ. Sen negativ 4 genom 2. Adderar med, subtraherar med. Plus minus. Negativ 4 genom 2. Upphöjt till 2, subtraherar med negativ 71. Ni behöver inte göra den här som jag har gjort nu. Om ni tycker att det är jätteenkelt med PQ-formeln. Ni kunde bara skriva 4 genom 2. Ni kunde skriva 2 direkt. Ni kan göra det i huvudräkning. Men den här genomgången så jag måste skriva ändå. Så har vi 2. Addera med och subtrahera med 2. Upphöjt till 2 är det 4. Addera med 71. Då har vi 2 plus minus. Roten ur 75. Då har vi 75 är samma sak som 25 multiplicerat med 3. Då har vi 2 plus minus 5 roten ur 3. Det är vårt x. Så det första skärningspunkten är 2 subtraherat med 5 roten ur 3. Och den andra är 2 adderat med 5 roten ur 3. Vi fortsätter. Här är det. Skärlinjen y är lika med x subtraherat med 7 cirkeln. 16 är lika med x subtraherat med 3 upphöjt till 2. Därav med y subtraherat med 1 upphöjt till 2. Så vi får väl sätta in y-värde i x-axeln. Därför de ska vara lika. Y menar det ju. Så har vi 16 är lika med. Om vi expanderar den så får vi x upphöjt till 2 subtraherat med 3. 6x menar det ju. Addera med 9. Och sen har vi addera med. Så har vi y är ju x subtraherat med 7. Subtraherat med 1. Upphöjt till 2. Så 16 är lika med x upphöjt till 2 subtraherat med 6x. Addera med 9. Addera med. Då har vi x. Jag skriver. X subtraherat med 8 upphöjt till 2. Så 16 är lika med x upphöjt till 2. Subtraherar med 6x. Addera med 9. Addera med x upphöjt till 2. Subtraherar med 16x. Addera med 64. Så att. Om vi förenklar den. Minus 16 där. Minus 16. Så har vi x och x där. Så har vi 2x upphöjt till 2. Och vi har negativ 6x där och negativ 16x. Så har vi negativ 22x. Och sen har vi 73 minus 16. Så 73 minus 16 där. Då har vi 7. Den här är 6 nu. Då har vi 57. Addera med 57. Är lika med 0. För att kunna använda PQ-formel så dividerar vi båda led med alla termer med 2. Så har vi x upphöjt till 2, så tar vi med 11x. Och därmed 22. Och sen har vi 17. 28,5. Är lika med 0. Så att vi har P är negativ 11. Q är 28,5. Okej. Så PQ-formeln. Har vi negativ 11. Genom 2. Plus minus roten ur. Negativ 11 genom 2. Upphöjt till 2. Kanske jag kan göra det 57 genom 2 istället. Så tar jag med 57 genom 2. Kanske det är lättare. Så x är lika med 11 genom 2 plus minus roten ur
121 genom 4 subtraherar med 54 genom 2. Om vi förlänger den med 2, så 54 gånger 2, 57 gånger 2 är 4. 10, 11, 114 genom 2 och 4. Vi förlänger den här. Okej. 54 multiplicerar med 2. Nej, 57. Nej, varifrån kommer 54? 57 multiplicerar med 2, 14, 10, 114. Och sen har vi 121, så det är med 114, där är 7. Här är 1, så är vi bara 7. Så har vi x är lika med 11 genom 2 plus minus roten ur 7 genom 4. Så blir det x är lika med 11 plus minus roten ur 7 genom 2. Så vår x är, det första är 11 som tar med genom en roten ur 7 genom 2. Och den andra är 11 och därmed roten ur 7 genom 2. Två stycken ska de vara lika. Så det betyder att den går igenom så. Ni kan använda grafräknare också för att visa det. En cirkel här är ekvationen. 68 är lika med x upphöjt till 2 så tar jag med 4x plus y upphöjt till 2 så tar jag med 6y. Bestäm radians, nej, cirkelns radie och medelpunkt. Okej? Och kom ihåg att när vi bestämmer radie och medelpunkt måste ha r upphöjt till 2 är lika med x så tar jag med x 0 upphöjt till 2 och därmed y så tar jag med y 0 parentes upphöjt till 2. Det är den som vi ska. Just nu vi har inte den. Så, om vi skulle skriva 68 är lika med. Jag skriver långt ifrån, därför att jag ska ha kvadratkomplettering här. Det är därför det är viktigt också att du lär dig kvadratkomplettering. Det betyder att x upphöjt till 2 subtraherar med 4x och därmed hälften av 4, 4 genom 2 upphöjt till 2. Okay. Det är jätteviktigt att du lär dig det här. Så jag måste addera här också med 4 genom 2 upphöjt till 2. Och det nästa addera med y upphöjt till 2 så tar vi 6y. Addera med hälften igen då så har vi 6 genom 2 upphöjt till 2. Och då adderar jag också den här med 6 genom 2 upphöjt till. Så att det är allting som man gör på höger led, gör du också på vänster led eller tvärtom. Eller vice versa som vi säger. 68 är därmed 4 då. 4 dividerar med 2 upphöjt till 2 är 4 är därmed 9. Är lika med. Om man har gjort det här rätt så x därmed 2 upphöjt till 2. Därför det här är 2, den. Och sen addera med y så tar jag med 3 upphöjt till 2. Om du är inte övertygad, multiplicera den så får du exakt samma den här. Så att vi har 77, 81 då. Det är 81. 13 plus 68 är 81. Så har vi x så tar jag med 2. Upphöjt till 2 och därmed y så tar jag med 3 upphöjt till 2. Så frågan är radie. Radie upphöjt till 2 är lika med 81. Så det måste vara radie är 9. En längd, en heter då. Därför radie är en längd. Medelpunkt. Medelpunkten är du har 2 och 3. Då så, där kommer cirkelns ekvation och det är sidan 37 till 39. Nu ska du göra 15.01 till 15.10.
Efter det så tittar du på sammanfattning som är i sidan 42 till 43. Gör test 1 och kolla om du har klarat dig. Och jätteviktigt att göra även blandade uppgifterna. Och om du är min elev så har du en, vad jag kallas för, någon sort diagnostisk test för att se om du har gjort det eller inte. Om du har förstått kapitel 1 eller inte. Det inte ingår i min betygssättning egentligen. Okay? Men det är frivilligt ändå, så det är inte obligatoriskt. Okej, då ses vi i kapitel 2. Ha det så bra. Hej då.